Medan telekombolaget Ericsson har kantats av dåliga resultat och dessutom nya korruptionsanklagelser så finns det ett annat telekombolag som är intressant. I alla fall enligt Esbjörn Lundevall på SEB. God morgon Esbjörn, du rekommenderar Nokia. Varför? God morgon, jajamän. Ja, det finns ju flera anledningar. Men vi börjar med det faktum att aktien är fantastiskt billig just nu. På vår prognos är det P16 på prognosen för nästa år. Men så ska man ju komma ihåg att de har en väldigt stark balansräkning med en stor nettokassa. Justerar man P-talet för värdet på nettokassan så har du ett P-tal på 13,6. Det här är ju en väldigt cyklisk bransch och man ska ju också då tänka på att 2017 är väl knappast något cykliskt toppår, utan det är snarare ett bottenår, eller i alla fall hoppas och tror vi att det är ett bottenår då, va? Och så man har en låg värderingsmultipel på ett bottenår. Aktien har ju fallit väldigt kraftigt här under lång tid. Ett skäl är det kanske med, så att säga, med facit i hand i alla fall inte särskilt överraskande faktumet att integrera ett stort förvärv av ett franskt teknologibolag med lång historik, alltså Alcatel. Det kan vara en stor utmaning. Men jag tror att vid det här laget så har det här satt sig till stor del i estimaten och definitivt i aktiekursen. Hur står de sig i jämförelse med Ericsson? Kan man göra en sån jämförelse? Absolut, det tycker jag. Särskilt att jämföra networks mot Ericsson. Och det tycker jag att kapitalmarknadsdagen de hade nyligen. Den budskapet där mottogs ju väldigt negativt av marknaden. Men om man tänker efter på vad de sa. De ska upp till 10-15% rörelsemarginal på lite sikt. Vi tolkar det som kanske 2018 redan. Och 8-10% marginal nästa år. Det är inte så illa när som ärkerivalen Ericsson knappt går runt inom samma segment då. Man har ju också en potentiell uppsida om de tecknar nya avtal med, alltså de har ju en väldigt stor patentportfölj som de licensierar ut till tillverkare av telefoner, och det finns mycket mer att hämta där, tror vi. Vi hoppas på ett avtal med Apple inom inte allt för avlägsen framtid. Under tiden, mens vi sitter och väntar på nästa investeringsboom i telekomsektorn, kanske blir det 5G-utrullning någon gång 2018-2020 sådär, så får man en direktavkastning på drygt 4% per år. Du, Ny Teknik skrev igår att vi redan i februari kan få se en Android-mobil med klassiska Nokia-loggan. Kan det bli så? Det kan väl säkert hända, och det kan ju vara trevligt för de som är Nokia-nostalgiker. Men idag så är Nokia, det är primärt Nokia Networks. Det är det som är affären, alltså att sälja infrastrukturen för telekom. Sen licensierar de också ut teknik, och det har talats om ända sedan försäljningen av telefonverksamheten till Microsoft att det ska finnas lurar kanske som någon partner gör då i framtiden med Nokia-loggan på. Men det är inte därför vi köper aktien. Det är inte där affären ligger.